nu syns inte jag, men det får ni ta. Och det är lite rörigt på golvet, eller på bordet, får ni också ta. Jag sitter kvar i soffan. Och jag skulle ändå vilja visa. Hej, hej. Nu ska jag resa mig upp här då. Och det här är jättesvårt för mig. Det här är bara det jag svårt. Nu får vi se. Jag får helt enkelt göra så här. Ser ni min hand nu? Ja. Och som sagt, jag fick alltså där är det. Jag fick ta bägge händerna. Och detta är trots att den är upphöjd. Lite grann. Det syns inte så jättebra för inget bra, jättebra ljus. Men så, är, så ser det ut alltså. Okej. Okay. Vi snart